Hej allihopa och varmt välkomna till denna fjärde och sista dagen av Framtidsveckan här på Campus Helsingborg. Som ni känner till, vid det här laget så pågår Framtidsveckan just nu på hela Lunds universitet och innebär enkelt uttryckt att våra forskare delar med sig av sin kunskap om en rad aktuella ämnen och frågor. Jag brukar säga att en väl fungerande demokrati också kräver väl informerade medborgare. Därför vill jag rikta ett särskilt stort tack till er som står bredvid mig idag och som så generöst delar med er av er tid, er kunskap och ert engagemang. Jag vill också hälsa alla er varmt välkomna som följer oss nu från ert hemmakontor, er fysiska arbetsplats, ett annat universitet eller någon annanstans och inte minst alla ni som sitter här i lokalen. Och innan jag lämnar över till det här gänget som ni egentligen har kommit att lyssna på så ska jag bara dra lite praktiska förutsättningar om vad som gäller idag. Framförallt när det gäller för möjligheten att ställa frågor. Och då är det så att vi först kör den här presentationen och dragningen och att vi därefter öppnar upp för frågor. Men ni kan redan nu, om ni vill, ställa era inlägg eller lägga era inlägg, ställa era frågor i Q&A via Zoom. Ni som sitter här fysiskt kommer få en mikrofon som vandrar runt helt enkelt. Vill man vara anonym så går det jättebra. Och med de orden så lämnar jag över till Claes Hjort, Stefan Karlsson och Daniel Hellström från designvetenskaper vid Lunds tekniska högskola. Varmt välkomna. Tack. Tackar. Vad trevligt. Jag heter Daniel, det här är Stefan och här har vi Claes. Vi ska prata om returer. Vi är ett gäng logistikforskare här i Lund och vår fokus är mycket kring handelsfrågor. Ett område vi har studerat är då returhantering och vi ska dela med oss av lite kunskap vi har fått därifrån. Men OK, låt oss köra. Konsumentreturer är handeln. Jag tänker en liten nulägesbeskrivning. Jag försöker måla med lite breda penslar så vi vet vad vi pratar om här. Returandelen är hög. Alltså vi e-handlare brottas med en hög returandel. Alltså vi har ett ganska stort flöde här. Och hur stort är det? Ja, det beror på vilken bransch vi är i, men kläder ligger kanske på ett snitt på 30%. Vissa kanske har till och med upp till 50%. Elektronik är lite mindre än 10%. Men samtidigt, kom ihåg att detta är ett snitt. Det finns en stor varians mellan olika produktgrupper så det finns ju de produkterna som kanske ligger på 80% och de som kanske ligger på 2%. Men vi har ett stort flöde vi måste hantera så vi måste ha en god returhantering. Låt oss titta på, och det här är ett fenomen som också ökar lite. Så det är inte bara en temporär grej vi har här just nu. Så det här kommer vi nog leva med en lång tid framöver. Vi vet också att retur är ganska dyrt. Det är mycket, vi har en fraktkostnad, vi har en lagerkostnad, vi har en plockkostnad, en hanteringskostnad. Och det finns olika siffror på det här, men det är ju stora summor. Tänk dig så mycket kläder som handlas på nätet, om 30% kommer tillbaka. Det är klart att det kommer förknippas med en kostnad. Och Gartner beskriver det här som en tickande tidsbomb. Man vet inte hur man ska desarmera den här bomben. Och inte nog med det så har vi ju så att returer oftast beskrivs som en miljöbov. Så låt oss forska lite om det här och ta reda på lite mer kunskap om det här. Stämmer allt det här eller liksom, hur gör vi? Men först innan vi tittar så måste vi, hur tänker konsumenter kring detta? De är en ganska viktig part i frågan. Och som ni kommer att se här så finns det de som gör tummen upp och de som gör tummen ner. Har vi de som gör tummen upp så det är konsumenter som returnerar. 90% tycker att det är ganska bra eller mycket bra. Så de som returnerar är ganska positiva kring det här. Utöver det då 14% av de här då de har beställt fler storlekar, fler färger och något liknande. Och det betyder ju att de har redan vid köpet bestämt sig att returnera. Och att majoriteten av de här tycker fria returer är viktigt. Så har vi en konsumentgrupp som ger den gröna tummen upp. Så den andra sidan, nu tittar vi då på konsumenter som handlar online. Då är det ungefär en tredjedel då säger att de
i stort sett inte gillar att returnera. De säger till exempel att de avstår från att e-handla på grund av de vill inte betala en returavgift. Här har vi 30% som säger nästan att jag är alltid nöjd, jag har aldrig funderat på att returnera. Så här finns en konsumentgrupp här som inte returnerar och kanske inte tycker den är en trevlig bit av konsumtionsprocessen. Så här har vi två delar. Men vad har vi då funnit i vår forskning när vi tittar lite mer på returhanteringen? Då kan vi då säga att vi har olika orsaker till returer. Alltså en retur kan ha olika... Grunden till returen är olika. Så det kan ha med produkten att göra. Så enkelt som att den är defekt, då vill vi ju returnera den. Det kan ha med leveransprocessen att göra, att vi inte fått den i tid eller att den har försvunnit i leveransprocessen. Det har plockats fel någonstans i lager, man får fel produkt. Det kanske har med kunden att göra, att man helt plötsligt har inget behov av produkten och vill returnera den. Men mycket av returer handlar också om att interaktionen mellan produkt och kund. Eftersom man har e-handlat så kanske man inte haft den interaktionen, man kanske inte hade känt på vilket fabrikat det var eller någonting. Så när man väl öppnar och så, nej men vänta här, den här passar inte mig, om det är nu ett par jeans till exempel. Men då vill vi då säga, då har vi inte ett returproblem och vi har inte en returorsak. Det betyder också att vi kan inte hantera alla retur på samma sätt. Och vi kan inte behandla alla kunder på samma sätt. Så det här är inte bara en sak att göra, utan den här är lite svårare att hantera. Så nu ska Stefan ta vidare. Ja, tack så mycket. Ja, då tänkte jag att jag ska gå in på och redovisa lite grann av de resultaten vi har sett från våra studier över de senaste åren. Och vi börjar med en studie som vi gjorde på konsumenter. Där vi helt enkelt frågade 730 stycken i det här fallet hur returkommunikationen och returerna från e-handlarna spelade in på deras beteenden, på deras köpbeteenden och på deras returbeteenden. Och föga förvånande då förstås så en generös returpolicy genererar fler returer. Det var kanske att förvänta sig. Att om det är gratis att returnera, om företaget gör mycket saker för att det ska bli lätt för kunden att returnera, så ökar returgraden. Men också väldigt viktigt då, som kom fram i den här studien, är att det är inte bara en köpavsikt då, som vi kallar det, som spelar roll här, utan om företaget uppvisar generös returpolicy så växer också konsumentens tillit till företaget. Och det är någonting som är väldigt viktigt för alla företag, att få en trust, en tillit, för att på så sätt kunna bygga en långsiktig relation med en konsument. Så att returerbjudandet för företag spelar inte bara en roll för det omedelbara beteendet, utan det har också en påverkan på hur konsumenten och individen upplever företaget på lite längre sikt. Så returerna spelar alltså roll inte bara för den omedelbara aktivitetens skull. Så det var en viktig lärdom från den här studien. Vidare så gjorde vi en studie på transaktionsdata från en stor e-handlare, och där vi då plottade konsumenterna i en fyrfältare, hur de har köpt och hur de har returnerat. Och den informationen är väl inte så speciell på något vis, det är inget konstigt med den fördelningen. Men när vi däremot plottar det mot lönsamhet, så ser vi då att de som faktiskt köper mer än en gång men också är returnerande kunder står för den största delen av lönsamheten för e-handlaren. Så det här på något sätt slår vi lite grann hårt på den myten att alla returnerande kunder är olönsamma och dåliga och det måste vi stoppa och det är någonting fel och nu gör vi allt vad vi kan för att stoppa returer. Så det här var väl en av de första studierna som visade att är det verkligen rätt väg fram för konsument, företag och samhälle att göra allt vad vi kan för att stoppa returer. Så det var en viktig insikt vi fick när vi såg den här datan. Då tänkte jag bara kort gå igenom och beskriva lite grann hur returerna ser ut från ett företagsperspektiv och från ett kundperspektiv. Och vi i akademin, vi älskar ju att modellera och teoretisera komplexa system i samhället för att på så sätt lättare förstå hur de fungerar och kanske hjälpa företag att också förändra och förbättra sina processer och beteenden.
Så det kan bli lite teoretiskt där, men jag ska försöka göra det så tydligt som möjligt. Själva returprocessen är ju definierad sedan kanske ungefär 20 år tillbaka i forskningen. Som består av någonting som kallas för avoidance, gatekeeping, och då blandar vi lite engelska och svenska, jag säger returlogistik, return logistics. Så avoidance då är den här första delen som innebär just detta att man faktiskt kan försöka undvika returer, men då på ett progressivt och pragmatiskt och bra sätt. Det vill säga att man har bra storleksinformation, man har storleksappar nu för tiden, har ni säkert stött på, där man hjälper kunden att hitta rätt produkt och slippa returnera därför att då till exempel en storlek var fel. Bilder som visar att vilken färg det verkligen är på plagget. Kanske till och med modeller som går med de här produkterna så man ser hur plagget ser ut och sådär. Vi fokuserar ganska mycket på konfektion som ni märker, och det är där de stora problemen finns inom returer. Gatekeeping är också man ska inte ha några favoriter här, men det är också en väldigt, väldigt viktig del i returprocessen. Det är där företagen bestämmer när och hur de ska hantera returen. Man kan ju till exempel, tror jag många stött på, att ni returnerar en vara och den går tillbaka till någon form av returlager någonstans, kanske till och med ett annat land. Och så efter 2-3 veckor så får ni information om att nu är returen accepterad. Då har man ju gatekeeping av returen ganska långt bak i försörjningskedjan. Ett annat sätt att använda gatekeeping är att mycket tidigare ha en dialog med kunden och på så sätt få en snabbare, effektivare och en helt enkelt mer lönsam relation med kunden. Och till exempel i ett onlineverktyg få en bild av den returnerade produkten till exempel, eller jag får en snabb dialog med kunden att kunna hantera returen upfront för att inte vänta 3 veckor på att produkten ska kontrolleras på ett lager någon annanstans. Så det här är en väldigt viktig del i hur företaget skapar en effektiv returprocess. Vissa företag gör det här jättebra fortfarande, men jag skulle säga en stor majoritet har inte riktigt den förståelsen. De lever kvar i det här. Vi måste kolla så att produkten är okej innan vi accepterar returen. Och det finns många sätt att göra det på, och ibland kanske man inte ens behöver göra det. Och vissa returer kanske inte ens behöver skickas tillbaka. Så här finns mycket att göra. Returlogistik förstås den delen som rör själva logistiken av produkter fram och tillbaka. Och kan den gå in i försörjningskedjan på ett mer effektivt sätt? Kan returer distribueras med uttransporter och så vidare. Så det här är också ett stort och viktigt område. Men som jag personligen inte har studerat så mycket. Och sen har vi då det som kallas för returpolicy. Här är processen då, som jag nyss beskrev. Och sen har vi någonting som vi kallar för returpolicy då. Och det är det som möter kund. Det är det ni ser på hemsidorna när ni är ute och handlar. Alltså de reglerna som gäller för er för att ni ska få returnera. Till exempel hur lång tid ni har att returnera. Ni kan måste returnera inom 30 dagar. Eller vissa företag har ni får hålla på i 365 dagar innan ni behöver returnera. Så det här är en viktig parameter för hur man styr returerna på konsument. Och hur ska man tänka här då? Ja, det beror helt på vilken produkt, vilken kund och vilken typ av företag man är eller vilken typ av företag man vill vara. Jag kommer tillbaka till det om en stund. Kostnad. Ska man ta betalt för returhanteringen? Ska man ta betalt för returfrakten? Också en viktig komponent naturligtvis. Ansträngning är en annan. Alltså hur mycket ska man lägga på konsumenten? Ska de få en uttryckt returlapp? Ska de komma och hämta returen till och med vid dörren? Här finns många olika variabler som man kan fundera på som företagare. Omfattning. Gäller returen alla produkter? Det är inte helt självklart att man ska få returnera avokadosarna på Mathem. För det blir säkert för sent när de kommer tillbaka. Ska man undanta vissa produkter? Eller inte? Och sen utbytet. Är det pengarna tillbaka? Eller får man en ny produkt? Eller vilka regler gäller kring transaktioner mellan företaget och kunden där? Så de här 5 är också ganska väldefinierade sedan 6-7 år tillbaka av forskningen. Att det är det här som man behöver fundera på. Och det är de här tillsammans kan man säga. Alltså om man lyckas matcha ihop de här aktiviteterna, det vill säga hur man får till att konsumenten agerar i returhänseende tillsammans med hur man sen då förstås bygger sin returprocess. Och dessutom då koppla det till företagets mål. Då kan man nå en effektiv returstrategi, om vi ska kalla det för det. Företag har ju olika mål här med sin verksamhet. Vi vet ju att många företag har en väldigt hög ambition att vara sustainable till exempel. Och då är det viktigt att man hanterar även sina returer i det sammanhanget.
Det finns ju stor debatt kring att returer inte är miljövänliga till exempel idag. Och är man då ett företag som slår på trumman när det gäller sustainability men sen har 50% returer, ja, då måste man åtminstone se till att hantera den frågeställningen. Så det såg vi också i vår sista studie här, att det finns en mismatch här mellan hur man hanterar sina returer och vilka mål och vilka strategier egentligen man implementerar som kommersiella strategier som företag. Så här finns så någonstans i allt det här finns svaren på en effektiv returstrategi. Men den är företagsspecifik, den är kundspecifik kanske, den är produktspecifik. Och det är förstås komplext och svårt och utmanande. Jag kom faktiskt på att jag glömde säga en sak. Jag hoppar tillbaka en slide. Hinner vi det? I vår studie, det står faktiskt lite ord som heter service där, det är faktiskt viktigt att nämna. Då såg vi också att vad som inte riktigt var tydligt i litteraturen och i forskningen hittills var att servicefunktionen i företagen är väldigt, väldigt centralt. Och service, vad är det då? Det är inte att ge service, utan de aktiviteterna i företaget som hanterar servicefrågan och kundfrågan, customer service, kundtjänst helt enkelt. Där upptäckte vi att där sker väldigt mycket av det som har med returer att göra. Och det är förstås säkert inte fel, men de här som jobbar i kundtjänst, de vet inte riktigt hur de ska hantera returer. De får uppdrag som säger, de får informationen, ja, lös det här problemet och gör ditt bästa och spara pengar och så. Och så att, här finns liksom ett ganska stort vakuum i företagen kring hur ska vi liksom hantera vår personal och liksom hur vi frontar kunden i de här frågorna. Så vi identifierade servicefunktionen i företagen som en viktig beståndsdel i hur returprocessen ska fungera. Det tror jag var det jag ville säga. Har jag glömt något? Nej. Kära kollegor. Massor. Precis. Så kommer frågor och kommentarer efteråt i valda forum. Då lämnar jag över till Claes. Tack så mycket, Stefan. Ja, som sagt, Claes Hjortet jag och ska prata lite grann om den transformation eller det genombrott vi ser nu inom forskningen och hanteringen av konsumentreturer. Och vi här i gruppen har ju följt returforskningen i 15 år. Så vi har sett en hel del förändringar från postordertiden till den digitala handeln vi egentligen har idag. Och då kan man titta på det, dels man kan prata om den här analoga och den digitala tidsåldern. Det analoga är mycket kopplat till att, som Stefan också sa, att returflödet baserades på pappersinformation som följde med godset tillbaka till den anläggning som egentligen hanterade returen. Och då kunde vi se det i ganska tidiga studier, men 7-8%, om vi bara tittar på pengar, 7-8% av alla returer är faktiskt mindre värda än produkten i sig. Och man kunde sälja produkten till fullt pris igen. Så i någon mening så tappade företaget pengar på att bara hantera och acceptera det här. Och det baseras på att man hade papperslappar. Man kunde inte styra returerna mer än bara reagera med öppnaren på lagret. Så om jag returnerar någonting till en e-handlare, ett par trasiga strumpor till exempel, och informationen ligger med godset där, då tappar man pengar på den här processen och man slänger och kanske betalar för avfallet sen i slutändan. Så vi går från den här analoga till den digitala tidsåldern. Det är en stor förändring hur vi ser på returprocessen. Och som vi sen också ska visa, faktiskt transformera hur vi kan se på hela e-handeln, eller på handeln i sig. Så den var pappersbaserad tidigare och blir allt mer digital nu. Alltså att företagen bygger digitala funktioner för att kunna kommunicera med kunden innan vi returnerar, precis när vi initierar själva returärendet. Och då kan vi faktiskt hantera kunden och produkten på olika sätt. Vi kan säga till Daniel som är en lönsam och bra kund som vi har haft i många år att vi känner igen det här problemet, Daniel, vi kan kreditera dig direkt eller vi kan skicka en ersättningsvara till dig som du har imorgon. Och vi har en nöjd kund som kanske beställer en ny ersättningsvara eller faller tillbaka i det här företagets hantering i framtiden. Så det finns mycket nytt, mycket bra med att kunna gå och digitalisera den här processen. Vi kan då applicera gatekeeping hos kunden istället för i lagret. Och det innebär att vi kan bygga helt nya processer för returlogistiken baserat på den returen vi har just nu, vem kunden är, vilken marknad det är och likadant när i säsongen det är. Så kan vi faktiskt ta beslut på det här och guida returflödet, alltså produkterna en väg och informationen till kunden på ett helt annat sätt. Då blir vi mycket mer effektiva. Och när vi började forska på detta så handlade det mycket om produkten i sig. Det var fel på produkten och så vidare. Det var produkten som var anledningen till returen. Men nu kan vi se att det är produkten i sig och konsumentens beteende. Så båda två behöver vi ta hänsyn till när vi bygger våra returpolicy och bygger processerna bakåt helt enkelt. Och tidigare var mycket mer reaktiv. Det var ingen som när vi började som tittade på den med returstatistik
kontinuerligt, utan det var när året var slut. Okej, hur ser det ut i år? Ja, men ungefär som vi trodde sedan förra året. Ja, men det är okej, det är ungefär som branschstandard. Men idag kan man få realtidsinformation om returer. Så till exempel om nu Daniel går in på en app och talar om att vi har en retur på väg tillbaka, ett trasigt plagg. Det är en första indikation på att vi har ett problem i produktflödet. Och då kan den informationen styra andra. Okej, ska vi kolla resten som ligger i lagret till exempel? Om vi har en fellevererad vara, kanske har fel plockplats i lagret. Då kan vi flytta detta och då kan vi undvika returer bara att vi har digital returinformation. Så den biten är också väldigt central i att gå från det analoga till det digitala och transformera e-handelsprocesserna. Och när vi då har digital information så kan vi faktiskt ta bort en hel del av det här tidskrävande och kostnadskrävande tidigare i processerna. Det här analoga, manuella, kundtjänstärenden, e-post, ringa, frustrationen från kunden som ringer och aldrig kommer fram. Vi kan ha digitala system som via regelverk styr hur vi ska hantera processerna. Och vi kan dra ner mycket av den kostnadsmassan så vi blir faktiskt mer kostnadseffektiva även i returflödet. Och därmed kan vi säga då, alltså returer kommer vi aldrig komma ifrån i den digitala handeln. För vi kan inte jag hittar inte alltid rätt storlek eller rätt produkt när jag går i en butik. Hur ska jag kunna göra det online? Så vi ser nu helt andra tillämpningar av returprocessen och användningen av returprocessen bara i den digitala handeln. Men vi kommer också ta ett exempel på hur det transformerar hela den digitala handeln. Alltså att vi kan använda returprocessen på andra sätt och bygga nya processer också. Om vi går från analog till digitalt. Och det är alltid kul när vi som forskare gör 2-åriga studier liksom på returprocessen, så ska vi presentera detta för någon. Säga, ja, men okej, vi kan inte läsa de här rapporterna med artiklarna. Kan ni ge oss 3 tips på vad vi ska göra egentligen? Vilka är de 3 mest centrala tipsen som ni kommer fram till? Och det är mycket kring det här att framförallt då gå digitalt, släppa papperslapparna, hämta in digital information, för då kan du börja mäta och se det som inte syns i dagens system. Har du inget rapportsystem eller inget mätsystem för returerna, då famlar du i blindo. Allting blir mycket enklare för dig. Sätt nya mätetal. Vad är det vi ska titta på? Är returandel per kund en viktig del? Är returandel per produkter en viktig del? Är returandel per inköpare en viktig del? Vi kan få helt nya mätvärden så vi kan följa och se och sätta nya mål för verksamheten. Men vi ska faktiskt minska returerna som är onödiga. För här kan vi se att de här returnivåerna för den här produkten är helt orimliga. Vad beror det på? Och likadant, vi kan också se som Daniel sa här att om en kund beställer 2 storlekar till samma produkt, då kan vi direkt veta att det kommer sannolikt en retur ganska snart. Hur kan vi göra det enkelt för kunden att verkligen returnera den snabbt så vi kan sälja den till fullt pris igen? Så det är extremt viktigt här. Och sen också då anpassa hanteringen av detta. Vi måste segmentera kunder, produkter, leverantörer, inköpare så vi får mer kunskap om de processerna. Och det får vi i de här digitala stöden. Och vi får det under säsong i processen, inte när året är slut, när vi summerar alltihopa, vi kan se hur gick det förra året. Utan det här kan vi göra i realtid och stötta verksamheten på ett helt annat sätt. Så det är liksom de här 3 tipsen. Systemstödet är det absolut viktigaste och se helheten. När jag började kolla på detta med returer så var det så att returansvaret låg på logistikavdelningen. Idag ligger den på marknaden eller försäljningen. Man har sett att det är en del av kundresan, det är en del av det viktiga. Det är inte så att vi säljer och sen kommer några returer, utan som Daniel sa, kunder ibland vet att de kommer returnera någonting. Då måste vi bygga in processen som stöttar detta. Och då är informationshanteringen extremt viktig i detta. Så det är alltid kul också att prata lite om framtiden. Lite spaning om vad vi kan göra. Och den här transformationen från analog till digitalt för med sig ganska mycket intressanta saker. Parallellt med vi pratar om att gå från linjärt till cirkulära flöden. I det linjära flödet så hade vi returer. Alltså en produkt som var använd gick tillbaka i ett flöde, oftast för att återvinna och bli energi. Men i det cirkulära så måste vi tänka lite annorlunda. Tittar vi på råvarorna, materialet, den produkten vi har, då vill vi bygga processer som kanske inte handlar så mycket om retur utan cirkulära flöden. Att produkterna går från en kund till en annan när man har använt den färdigt. Storleken passar inte, man är inte kvar i säsongen här, kanske finns säsong i en annan marknad som kan använda de här kläderna till exempel, eller utrustningen. Så då måste vi bygga dels informationsstöd men också nya processer. Processer som går så långt tillbaka som redan till designstadiet av produkterna. Om vi nu vet att de här produkterna ska cirkulera ett antal gånger, då måste vi kunna ta hänsyn till det när vi designar och väljer material och väljer våra leverantörer till exempel och bygger hela den processen. Så det för med sig en hel del intressanta tankegångar kring detta. Om vi bara tar några exempel då hur det här med det vi pratar om nu, digitaliseringen av returinformationen som vi har längst ner här i pyramiden. Alltså vi går från papperslappar till 1 och 0. Det är det viktiga, det centrala egentligen. Och jag kan se att där ligger rätt så många företag ute nu. E-handlare själva bygger system för detta och det finns renodlade specialister som bygger retursystem
just för att supporta dels e-handeln och transportörerna. Och de flesta ligger på den biten nu. De som har kommit igång har omvandlat papperslappar till digital information och kan få in informationen och få rejäla kostnadssänkningar. Men det som är intressant egentligen här, det är hur man kan gå till att transformera hela returprocessen. Till exempel om vi idag har i vissa flöden en digital kund i London som ska returnera kläder och med papperslappar. Så fyller man i detta, man kontaktar kundtjänsten för företag och säger okej, jag har en retur. En stund senare, okej, vi skickar en returkurir till dig, hämtar din retur. Sen går informationen tillbaks till lagret i Sverige någonstans. Öppnar man och tittar, okej, vill ha en ny storlek. Okej, vi packar och plockar detta och skickar till kunden med en ny leverans, hemleverans i London. Kostar rätt mycket pengar. Den här digitala returprocessen kan transformera hur vi hanterar kunden och produkten. Det innebär att okej, man kan kommunicera via regelverk. Vi kommer till dig imorgon och hämtar din retur och levererar en ny storlek. De har minskat en hel del kostnader och transporter och blivit mycket mer effektiv mot kunden i all hantering egentligen. Så inte bara transformera returprocessen utan hela processen med konsumenten. Men också då möjlighet att transformera hela e-handeln, hur vi ser på e-handeln. Till exempel då den här digitaliserade processen i sig och där vi kan applicera gatekeeping nära kunden, alltså styra flödena. Då kan vi börja göra nya saker nära kunden. I Sverige har vi är duktiga på gränsöverskridande handel. Vi exporterar mycket ner i EU och i övriga världen. Nu kan vi börja styra returflöden lokalt där de finns. Vi kan till exempel lägga en t-shirt som inte passar mig i en ny plastpåse närmare en ny kund i detta flödet. Eller vi kan hjälpa kunder som har en produkt som kanske är utöver returtiden. Du har inte rättighet att returnera den till det företaget, men vi kan hjälpa den säljaren på en andrahandsmarknad. Också baserat på att vi har digital information kring det flödet. Så vi kan bygga inte bara digitaliserade processer för returerna, utan hela handeln kan bli transformerad egentligen hur vi ser på det här med produktflöden och informationsflöden. Och här finns det egentligen hur mycket som helst att göra. Men vi kan se att många företag ligger längst här nere nu och börjar digitalisera själva informationsflödet. Och sen har man börjat titta på hur kan detta hanteras i hela processen, returprocessen. Hur kan vi styra relationen med kunden och med våra leverantörer. Till exempel, jag vet att det varit en hel del returer får ett dåligt rykte i media ofta. Till exempel det här att många returer från Sverige skickas till Estland för att hanteras och sen tillbaks till Sverige för att säljas. Men går man in lite djupare och tittar på detta så är det ett resultat av att vi inte är kostnadseffektiva i Sverige. Så om företagen i Sverige skulle hantera returerna själva så skulle man inte ha råd att göra detta. Och antagligen kanske slänga dem istället. Men om man nu skickar dem då en lite längre sträcka till ett land där vi är kostnadseffektiva så kan vi få tillbaka den produkten som vi faktiskt producerat, distribuerat, skickat till en kund och satt på marknaden och sen sälja den en andra gång. Och den lilla miljöeffekten i det returflödet är väldigt liten jämfört med råmaterialuttaget, vattenproduktion till exempel i bomull. En t-shirt konsumerar ungefär 3000 liter vatten. En ganska väl utnyttjad transport till Estland för att kunna sälja produkten igen till en kund som kommer till användning. Där har vi en väsentligt mycket mindre CO2 och miljöeffekt i det returflödet. Så det finns en hel del här vi kan se som transformerar hela e-handeln baserat på att vi börjar digitalisera informationsflödet i ett stråk här. Och här gäller det för handeln och för oss som forskare att kunna släppa de gamla sanningarna vi har och titta framåt. Om vi nu har de här digitala processstöden, vad kan vi egentligen göra? Och där finns det egentligen inga hinder. Och det är extremt kul att titta på returprocess i det här att vi går från linjärt flöde till ett cirkulärt flöde och hjälpa till att jobba med de här miljöeffekterna till exempel. Och så vill vi tacka våra partners här lokalt, finansiärer till den forskning vi egentligen gör, som är viktiga för att kunna hantera hela den här biten av forskningen och kunna ligga långt framme internationellt med kunskapsutveckling och hjälpa då företagen med de akuta problem som finns i näringen också. Tack för mig. Wow! Jag har suttit och antecknat här febrilt. Det är otroligt mycket följdfrågor man vill ställa på det ni har presenterat. Tack så hemskt mycket vill jag säga verkligen till er. Olika ingångar till den här frågan som jag tror att både vi som privatpersoner kan relatera till men också ni näringslivsidkare som följer det här samtalet. Som sagt, ställ hemskt gärna frågor. Jag tittar ut mot publiken nu. Annars kommer jag inleda med några. Jag skulle först vilja ställa en ganska bred fråga här och det är vilken bransch får flest returer? Är det klädbranschen som man kanske spontant tänker? Ja, men det är det. Vi kan se i de studier vi gjort att klädbranschen och speciellt om man säljer mode och till unga kunder, där har man en ganska så hög returandel. Som Daniel sa, det kan krypa upp över 50% av de sändningar som går ut kommer tillbaka med någon enhet i. Det är inte så att 50% av fallen kommer alltid tillbaka, men 50% av dem man skickar ut kommer tillbaka med någonting i.
Ja, det är många. Det är många, Det är absolut. många plagg får man säga. Är detta, då tänker jag också, liksom, är den här sortens konsumtionsmönster, att man handlar och lämnar tillbaks, är det alls förknippat med fysisk handel tidigare, eller är det ett nytt fenomen inom e-handel? Ja, alltså, det är väl delvis nytt. Det har säkert funnits tidigare, men inte med samma frekvens och samma amplitud egentligen. Men här kan vi se att det är ju smidigare och du har ju ett mycket större, du kan nå större produktregister via e-handeln idag än du kunde till exempel den lokala handeln. Jag som själv bor i Skanör, jag har inte så mycket att välja på där. Men e-handeln för mig innebär att jag kan ju köpa liksom egentligen vad som helst. När som helst också. När som helst också. Ja. Och du var ju inne lite på det här med den här cirkulära konsumtionen och ekonomin, returerna och så vidare, där företag som kanske Sellpy här i Sverige har nått en stor marknadsandel och så vidare. Är det här ett svenskt fenomen med den här sortens av cirkulära, alltså det vill säga att man köper ett plagg och sen så säljer man det vidare och så vidare, eller ser vi det internationellt också? Ja, vi ser det nog delvis internationellt, men vi är duktiga i Sverige på detta tycker jag. Och vi ligger dels långt framme i forskning kring det här med retursystem och digital handel och vi har sett de här möjligheterna och sett de här problemen. Så att vi ligger nog ganska långt fram där, men det är absolut inte unikt. Det är någonting vi kan förvänta oss mer av kanske. Ja, hoppas det. Ja, verkligen. Nu tittar jag ut över publiken och jag ser en fråga där och då ska vi se här om vi får en mikrofon till publiken där. Tack så mycket. Tack. Jo, men det är nog lite samma fråga egentligen som Sanna hade, fast på en annan sak. Jag tänkte på, finns det också en ekonomisk brytpunkt i det där? Alltså för, om man tar kläder till exempel, hon tenderar att kosta inte alldeles för mycket. Liksom så. Men ska man göra större inköp, alltså för många fler tusen kronor, så tenderar man att lägga ner ganska mycket tid innan. Är det liksom också en faktor i det här? Eller är det liksom lika, alltså, spelar helt enkelt priset någon roll för hur benägen du är att returnera saker? Där finns det faktiskt, där vi alla är vi unika, men man kan säga att desto dyrare produkt som köps, desto högre returandel också. Då är man, om du köper en skinnjacka, 30 000 om du får hem den behöver sitta riktigt bra för att du ska behålla den eller så returnerar den. Så där är dyra produkter är det lite högre returgrad när det gäller fashion då. Men om du köper en bil online, jag tror returgraden är ganska liten på den. Ja. För att fråga, för det var precis tvärtom vad jag trodde då. Men alltså är det så, alltså, gör man den typen av stora inköp? Alltså köper folk, för det är det man tänker, det är det som egentligen är min fråga här. Alltså, liksom, eller är det mer det här segmentet som har slagit igenom så pass brett liksom? Men jag tror att tidigare så har vi sett liksom att på postordertiden då la man kanske 1 eller 2 köp per år och då satt man liksom och gjorde det mer. Som du säger, man tog mått och man kollade på storlekstabell alltihopa för det var ganska stora inköp och processerna för returer var inte lika tydliga och inte lika enkelt. Men det har nog klingat av i takt med att det blir enklare och billigare att returnera. Några konsumenter är säkert ganska så samvetsgranna och gör allt vad de kan för att undvika returer. Men det finns nog ett större flertal som är ganska så slöa och tycker att det går lätt att returnera. Vi kan göra allt, vi kan ta 2 storlekar och sen skickar vi tillbaka den som passar. Eller, så att det har nog förändrats över tid tror jag, kopplat till att vi har fått det digitala handelns beteende och processerna stöttar dig bättre också i att inte behöva lägga arbetet innan. För många konsumenter är att returnera en del av konsumtionsprocessen. Det är en helt vanlig del av, precis som att köpa och returnera, det är en del i processen. Jag flikar in en fråga här, för jag blir intresserad, nu har ni är inte psykologer, men jag blir ändå intresserad av, är konsumenten, vad ska man säga, problematiserar man det här med miljömässigheter när det gäller returer och så vidare, eller är det bara så här, ja, men det är så smidigt och enkelt, jag kör på här. Kan ni säga någonting? Ja, det lyfts fram exempel ibland i media och så vidare att konsumenter, alltså vi ökar andel är medvetna om det vi gör liksom. Men det är inte så lätt att se i de studier vi gör och trots allt så ser vi fortfarande att det här beteendet med att köpa mycket och returnera och inte riktigt bry sig om det känns som att det finns där fortfarande. Men samtidigt så är jag mer rädd för att det kommer till en punkt där man lyssnar på media som säger just nu att vi ska inte returnera för att det är dyrt och det är dåligt för miljön och sen blir produkter liggande och inte används. Om det är alternativet så är det sämre. Så det är en ganska liten miljöeffekt utav en returtransport om den sköts riktigt. Om vi har digitala system som styr den från början vart den ska gå och hur den ska hanteras. Och där ser vi också att till exempel företag ploppar upp som ju nu har returhubbar lokalt.
till exempel nu byggs ett systemstöd för Norge som icke-EU-land och England. Att produkter kommit in där, hanteras digitalt och snurrar runt där tills de är konsumerade. Istället för att liksom tulla in dem till Sverige igen, ta hand om det här och sen skicka ner nya varor till England eller till Norge. Så, Gud, vad intressant. Ja, jag förstår. så jag tror att vi har en bild av att det är ganska dåligt med returer, men vi får nog förändra den bilden lite grann, speciellt nu om vi ska bli cirkulära och cirkulera kläderna, användning efter användning, men göra det på ett smart sätt också. Det gäller ju detta att se till att man använder produkten. Det är ju det som är det viktigaste, om det är kläder eller vad som helst. Men att fyll inte upp med massa saker du inte använder. Det har en stor miljöpåverkan. Om du får hem, du beställer din, vad det nu kan vara, en router, någon elektronik eller någonting och du känner, men jag kommer inte använda den här. Ja, då se till att returnera den för att den behöver användas någon annan gång. Det är den som har miljöpåverkan i sig. Returen sen är ju väldigt liten. Den har ju skeppats från Asien och alla dess komponenter. Hela den varans väg är ju helt enorm hem till dig. Och sen om du väljer att då inte returnera den här sista biten för du tror att det är miljöpåverkan. Den är så liten så jag skulle nästan säga att den är försumbar. Väldigt tankvärt, tänker jag. Jättebra. Vi har en fråga till från publiken här. Ja, mycket av e-handeln bygger ju på transporter. Vi har en migration från traditionell handel till e-handel. Vi har en ökad konsumtion i samhället generellt. Och så adderar vi till returtransporterna. Och sen har vi det här med cirkularitet som också bygger på att saker och ting cirkulerar. Transporteras runt för att hitta nya former, både fysiskt och psykiskt. Så att säga. Vad finns det för risker för att vi får kapacitetsbrister i transportinfrastrukturen? Vilken bra fråga, vill jag verkligen säga. Ja, först vill jag tacka och säga att det är kul att få 2 stycken frågor så här fysiskt. Det har varit digitalt nu i snart 2 år. Skönt att få se de som ställer frågorna. Nej, men det är som du säger, men vi hoppas ju och tror någonstans på att det här konsumtionstrenderna lite grann ska brytas av det här cirkulära tänket. Alltså att vi inte konsumerar i samma takt utan vi börjar få lite andra idéer om hur vi ska handla och konsumera och returnera. Så att de på något sätt kan bygga eller bytas ut i transportflödet. Men absolut, det kommer att kunna bli påverkan där på. Jag menar till viss del så är det så att returer egentligen är nödvändiga för vi har redan idag transportobalanser. Vi har transportflöden som är obalanserade. Så det kommer ändå gå transporter tillbaka till vissa startpunkter oberoende om vi har retur eller inte. Så det finns problem redan idag men vi hoppas på att de delvis kan balanseras om vi nu bryter de här konsumtionstrenderna och kommer in i det cirkulära tänket och gör det korrekt. Men i det också att man bygger upp till exempel att vi sa det innan att vi ska ta in det här cirkulära tänket redan i designstadiet av produkter och så vidare. Och ha tänken på hur kan vi på något sätt anpassa den produkten i ett slutskede hos någon som inte har producerat produkten. Att ta tillvara en produkt och kunna sätta den på en ny marknad med en ny användning och så vidare. Antingen råmaterialet eller på något sätt värdeöka den. Och här tror jag vi har potential också att minska transporter. Att vi kan göra det mer lokalt. Vi kan ha mer lokal värdeökning på där returflödena startar egentligen, eller cirkulära flödena startar så att produkterna inte behöver gå de här långa rutterna men kanske då lokalt få ökade transporter. Men det pratas redan idag i forskarkretsar om att vi ska ha rörsystem för returer eller annat. Så att, men vi vet inte riktigt vad morgondagen visar på där. Och rörsystem ska vi för oss som är födda lite senare. Alltså det var alltså ett system som man skickade post via rör på banker, tidningsredaktioner och så vidare. Vi har var du färdig? Absolut. Ja, jättebra. Då har vi en fråga här som vävs in från Cecilia Nygren. Ja, men precis. Det var jag själv som har frågan den här gången, faktiskt inte våra tittare online. Jag tänkte på just det ni pratade innan om den här servicen som företagen har och att alla kanske inte har tänkt så mycket på att returer är en del av företagets tjänst. Men sen finns det ju till och med företag som nu har egna sajter med så här pre-owned så att de själva tar tag i detta och tar tillbaka kundernas varor och säljer igen. Kan man se detta som en del av deras miljötänkande och en del av deras affärsidé att de tar in det i processen eller hur ska man se det?
Ja, det tror jag absolut. Och vi har ju nära samarbete med industrin kring detta när vi forskar. Vi är med i innovationsprojekt och forskar på detta och ser vad som händer. Och vi märker nu ett ökat engagemang utifrån till exempel handlaren som säger att vi vill ta vårt ansvar här. Och det är som du säger här, att hur kan vi stötta slutkunderna i den processen så att produkterna inte slängs utan kommer till någon form av cirkulärt flöde. Och där finns det ju rätt mycket tankar om hur den processen ska se ut egentligen, för att vi tror att om vi inte gör det rätt så kommer konsumenterna inte göra det för att det blir för krångligt och för jobbigt. Vinningen att göra det är mindre än den effekten egentligen det kostar att mig att göra det. Så här måste vi också ske en hel del transformation och förenkla och processer som stöttar den biten. Men det är som du säger, jag tror att det är väl exempel på att det inte är greenwashing utan vi vill verkligen göra någonting. Och så tror jag också man får nog inte glömma att det finns rent och skärt kommersiella skäl bakom det också. Företagen ser ju möjlighet att helt enkelt förbättra sin lönsamhet genom att hantera sina produktflöden bättre. Så att, man får inte glömma bort det incitamentet just i det här fallet. Men det får ju det är en bra sak för samhället samtidigt. Jag tittar ut över publiken här, det ser stillsamt ut. Cecilia, hur ser det ut i chatten? Nej. Jag själv tycker det är väldigt spännande och det ska bli en spännande fråga att följa detta, för jag tänker att vi också har en ny generation nu där klimatfrågan är väldigt central och det ska bli spännande att se, tänker jag, hur man kopplar då konsumtionsmönstret med den här kanske miljöpåfrestande sättet att handla helt enkelt. Jag tänker att vi rundar av om det inte är någonting som vi har glömt att säga. Inte jag. Nej. Daniel, du Daniel, Jag säger tack. Bra. Jag är nöjd. Du säger tack, ja, vad fint. Vad fint. Jag säger också tack, verkligen fantastiskt att ha er här. Och jag skulle också vilja att innan vi bryter den här sändningen slå ett slag för den 7 till den 10 juni nästa sommar, då vi arrangerar en stor forskningskonferens som vi brukar beskriva som ett forskningspräglat mini-Almedalen här på Lunds universitet och Campus Helsingborg. Då har ni möjligheten att träffa de här fantastiska forskarna och era kollegor på hela universitetet när vi ska prata om framtidens hållbara stad ur ett Agenda 2030-perspektiv. Our Future City under den stora stadsmässan H22 här i Helsingborg. Och med de orden så säger vi tack för idag helt enkelt. Stort tack för att ni kom. Tack.